Nästa. Gambörja med den här. Det är ju konjugat. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 5 upphöjt till 2. Och sen det nästa. Det är en kvadrat. Så tar vi kvadreringsregeln. Så har vi x upphöjt till 2. Adderar med 2 multiplicerar med x multiplicerar med 5. Adderar med 5 upphöjt till 2. Och sen subtraherar vi med minus 2x upphöjt till 2. Som ni ser nu kanske, den och den och den är 0. Så den som är kvar är ju, den här också är 0. Där är 0. Så den som är kvar är 10x.